Och vi har en tjej kvar som ska få sjunga för oss innan det är dags för det spännande avgörandet. Och vi ska få veta om det blir Lisa eller Molly som vinner Idol 2014. Den här tjejen var så nära som man bara kan komma att hamna i en final i Idol. Hon föll på mållinjen och hon tog sig till en tredje plats. Här är Josefin! Spetsklänning, byxa. Oh, no. Vad tappar du för något? Här. Hej! Hey. Vad bra den är, din låt. Tack, vad underbart du var. Var är det? Ja. Säg hur det känns i magen. Så ungefär. Så ungefär. Har du varit förbannad den här veckan eller har du varit glad? Hur har det känts? Nej gud, jag har inte varit förbannad. Inte. Jag har varit glad. Men när man kommer dit till Globen så tänker man bara, gud, här vill jag sjunga. Och det har jag faktiskt fått. Ja, nu har du gjort det. Så att, yeah. Det finns ju ingenting som heller säger att du inte kan få göra det igen. Nej. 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 Du kom in i tävlingen via Peter Swartlings jubileumsbiljett som han gav till dig. Ja. Hade du tänkt dig att söka till Idol annars? Alltså ja, jag har alltid haft Idol i bakhuvudet liksom. Men jag tänkte att jag skulle fylla 18 innan. Ja, och det behövdes ju inte. Nej, det gick ju bra ändå. Ja. Hur har det känts nu den första veckan utan tävlingen? Har det varit tomt? Alltså jag har varit lite lost i huvudet. Det känns lite konstigt. Man har ju liksom levt i den här idolbubblan jättelänge nu. Ja. Så att, ja, konstigt, men ja, jag får väl lära mig att leva med det. Det kommer att gå bra. Ja. Du, hur tror du att den här kvällen slutar då? Nu ska vi snart få veta vem som vinner. Alltså jag går för min magkänsla och jag tror att Lisa kommer vinna.
Det är många som tror det ändå. Det kanske blir så. Vi får veta alldeles, alldeles strax. Jag är jätteglad att du var här och sjöng för oss. Tack så mycket. Tack. Josefin, ge en varm applåd. Och hörru ni Globen, nu är det inte lång tid kvar. Nu drar det ihop sig. Alldeles strax ska vi få veta hur ni där hemma har röstat. Blir det Lisa eller blir det Molly som blir Idol 2014? 10 minuter är kvar ungefär tills resultatshowen börjar i TV4. Så gå ingenstans längre än till TVn för er där hemma. Och ni här i Globen, bara sätt er till rätta för snart drar det igång igen. Tack så mycket för nu. Hej hej!